Johanna och Mikael köper CD-skivor i London. CD-skivorna har färgmarkeringar. Det finns en röd färgmarkeringar och blå färgmarkering. Och Johanna, hon betalar 32 pund. Jag kan skriva här då, Johanna. Hon betalar 32 pund. Och vad köpte hon? Jo, hon köpte två röda. Så vi skriver två röda. Och en blå skiva. Sådär. Och så sen Mikael betalar 36 pund. Så skriver Mikael då. Han betalar 36 pund. Och han hade köpt en röd och tre blå. Så det är en röd och tre blå. Så. Johannas köp kan beskrivas med ekvationen 2x plus y lika med 32. Så det här 2 stycken x plus y är lika med 32 beskriver hennes köp. Och jag ska beskriva Mikaels köp med en liknande ekvation. Det jag först gör är att titta på vad betyder x och vad betyder y. Då går jag upp och tittar. Köpte två stycken röda. Så x måste ju vara röda. Så den här röda koden. Det måste vara x. Och den blå koden. Det måste då vara y. Så att då gör jag för A-uppgiften här då, så löser jag för Mikael. Han köpte en röd och röd, det var detsamma som x. Så då får jag x plus tre stycken blå. Varje blå, det var y, så det blir 3y här då som blir lika med 36. Där har vi Mikaels samband, så där, Mikaels ekvation då. Jag ska använda ekvationerna för att beräkna priset för en röd respektive blå skiva. Så att då gör vi det då. Vi tittar på B här då. Då har jag ett ekvationssystem som säger att två stycken röda plus en blå är lika med 32. Och en röd och tre stycken blå är lika med 36 på det där sättet. I det här ekvationssystemet. Så då tar jag och gör en substitution. Jag väljer att bryta ut ett y här. För jag får följande. Ett y. Det är detsamma som 32 minus 2 stycken x. Jag kan naturligtvis göra en additionsmetod på den här uppgiften också. Det spelar ingen roll. Men additionsmetoden eller substitutionsmetoden, den ni tycker är enklast. Så nu vet jag att y är lika med det här. Då substituerar jag det här y:et mot 32 minus 2x. Så då får jag följande. Jag får ett x plus 3 parentes. 32 minus 2 stycken x är lika med 36. Så får jag x plus. Och här då 3 gånger 32, det är 96. Så plus 96 minus 6 stycken x är lika med 36. Så jag får minus 5 stycken x plus 96 som är lika med 36 på det där sättet. Och vad får vi nu då? Ja, om jag tar och flyttar över 5x på den sidan så får jag 96 är lika med 36 plus 5 stycken x. Och så tar jag minus 36 på båda sidor så får jag 60 är lika med 5 stycken x där. Och så delar jag med 5 på båda sidor så får jag att x är lika med 12. Så då vet jag att en röd kod, det är alltså en skiva som kostar 12 pund. Och om jag vet det så kan jag ta och räkna ut hur mycket en sån här blå kod kostar. Eller en blå skiva. Så får jag då att y är lika med 32 minus 2 gånger 12.
Det här är detsamma som 32 minus 2 gånger 12 som är 24. 32 minus 24, det är lika med 8. Sådär. Och då kan vi skriva då svar. En röd skiva kostar 12 pund. En blå skiva kostar 8 pund. Så.